Hej och välkomna till GTA! Välkomna till Futo Race här på din kanal. Du, det var länge sedan jag körde med den här bilen. Då kan vi förvänta oss en sista plats på whippeten. Jaså? Ja. Vad hette det? Classic Land Race. Det är från Miaudanino. Oj, just det. Det var hans första race, så döm inte. Nej, fast jag har kom på en sak här. Ja, så. Folk kanske knuffas lite. Ja, det är kanske de gör. Det är muligt. Det är mycket mögligt. Jajamän, det är det faktiskt. Det är tur att inte bilen går så fort. Jag har en röd bil. Ja, jag har en röd bil. Det har du, ja. Ja. Här har vi ett gäng folk. Hur ligger du till? Jag ligger bra till. Det gör du. Ja. Jag ligger mellan två klungor. Det här känns inte bra. Jag ligger sådär faktiskt. Om jag är fatt så kommer du knuffa på mig. Eller om jag kör in i stolpe. Det gick jag hörde tydligen. Japp. Det hör jag. Ja. Gud vad jag slirar den här bilen. Ska det vara så? Ja, det ska det faktiskt. Det är coolt. Det ska det. Jag tycker det är fräsigt. Ja, tycker jag. Herregud. Vet du vad jag måste fixa? Nej. Lite is. Vet du vad du borde ha? En liten... Jag utskickar den. Vi kan ner på femte plats. En liten notis här i nära vänstra hörnet om att vara en webbshop också. Oj, en notis? Ja, så här. Gud, vilka krav in på min du webbshop. Fy fan! Okay, skiter i notisen. Ja. Jag kan bara säga att du har en webbshop. För då får du sitta i 3 timmar och dirigera mig hur man gör det i så fall. Ja, det tänker jag inte göra. Nej, det blir ingen notis, men det finns en länk i beskrivningen till webbshopen. Jajamän. Ja, det gör det. Kan man köpa en vattenflaska om man vill? Det vet jag inte. Nej, det vet faktiskt inte. Hittar du bara på saker? Ja, faktiskt. Det är tajt. Det gör jag. Du får göra det. Jag hittar på. Ja, hittar på. Vart ligger du? Du ligger... Femte plats. Ja. Gud, vad varmt det är här inne. Ja, det är varmt. Ja, nu skulle man haft en liten vattenflaska. Ja, som man kan köpa från en webbshop. Från min webbshop. Jag sitter och dricker kaffe. Det är ju inte optimalt när det är 30 plus inomhus. Jag skulle kunna tänka mig en monster nu. Sockerfri. Jag skulle kunna tänka mig i princip vad som helst, bara det är kallt. Hej, Emil. Typ mjölk. Jag skulle vilja dricka mjölk. Det skulle jag. Med isbitar. Nej. Mjölkbitar. Fy fan vad vidrigt. Kan man frysa? Jo, man kan frysa. Du vet vad som, är extremt gott? Nej. Vaniljglass. Åh, helvete. Det åt jag inte. Vaniljglass. Ja, och jävlar! Och sen häller man grädde över den. Så att det blir så här hårda... Nej, tack. Gräddbitar i vaniljglass. Nej. Åh, så jävla gött. No grädd for me. Åh, så jävla gött. Fy fan vad jag driftar ner från den här banan. Coolt. Nej. Jag kallar det ju för DK, va? Det är Donkey King. Donkey King? Ja. Ja. Eller du knuffas. Du knuffas, kungen. Nej, bara du knuffas. Ja, just det. DKK. Oj. DKK. Gud, vad knör det i min bil. Ja, vad knör den här backen här, skulle jag säga. Ja, okay. Det är med. Jag ser dig. Fan. Jag ser dig, Vippen. Och nej. Var man uppe? Nej. Oj. Jag ser ingenting här inne i buskarna. Ja. Gud vad otrevligt det här var. Kan jag inte få slipp här i uppförsbacken? Nej då. Det får man inte. Nej. Varför? Otippat att åka här. Jävlar. Det var väldigt otippat med en sån här vivax. Snurra lite lagom på buskarna. Åh nej. Jag ser en slownness-effekt. Ja. Åkte du i den? Nej. Aj, och där var en... Det var en ännu värre slowness-effekt. Det var en buske som inte gick åka igenom. Det var 100% slowness. Rolig. Vad är det som är så roligt? Ja, just nu så kunde jag inte styra med bilen så att det var inte så skoj. Ja, nej, det lät inte skoj. Ah, men snälla sväng då! Ja, men det gjorde det. Det gör inte min bil nu heller. Det bara gled rakt fram. Vad udda. Men, helt utan vi... Ah, varför men funkar inte min... Handkontroll som den ska. Jag tror att den typ lättar eller någonting lite i kurvorna. Ibland där svänger inte min bil. Nej, men det gjorde ju inte min heller. Så som nu gör. Till exempel, nu svänger den. Nu svänger min. Lite för mycket. Det gjorde din med, såg jag. Ja. Och nej, nu svänger den inte alls. Nej, men här, alltså, du... här svänger den aldrig.
i den där kurvan. Alltså. Här kommer det att svänga. Här svänger det fint. Oj, oj! Det svänger katten! Iron. Oh! Oh! Så går det om man puttar ut mig. Ja, men det var ju inte med flit! Nej, skit i lagång. Det gjorde du väl inte? Jo. Du hade blivit mer arg om det var med flit. Nu ska vi hit ner, det här känns inte bra. Det känns bra. Fy fan. Här ser jag fram emot att få åka. Nej, nej, Whippet, inte ner där. Upp! Oha. Nej. Nej. Whippet! Ja, men vad fan är det här på riktigt? Kan jag inte få svänga med bilen? Det blir du ner här för! Vadå? Jag följer ju efter. Ja, gör det. Jag ville inte det. Nej. Det där tog mycket längre tid än att åka runt. Ja. Faktiskt. Var det nästa? Uh-oh. Ja, den var det. Uh-oh. Nej. Uh-oh. Och där var det knöligt. Dra åt mig. Pulsa, ge dig FFF. FFF. S. Kom ett litet S efteråt där. Åh, herregud. Gud, pulsa, vad är det här? Det här gick inget bra. Pulsa, pulsa, han vet vi om redan. Nu är det klart. Åh, ja. Nej, fan, jag trodde... Nej, vem är det där? Det vet inte jag. Trodde ja, det var... Rotten, ja. Ja, jag trodde det var du som bara stod där och chillade. Nej, han åkte in i... Ja, han fick ju en placering i alla fall. Han åkte in i väggen där. Hopp! Helt jävla upp och ner in i målet. Ja, det går bra det med. Oj, vilket race i bakgrunden. Ja, det var ett race och ett race och ett race och ett race. Du, ja. Såg du knäcken på vägen där? Nej. Nej, jag har en känsla av att det kommer att vara en checkpoint där nere och så kommer jag hoppa över den. Åh nej. Ja, visst, känner jag på mig direkt. Säg inte så. Gud, någon åkte ut. Ja, redan. Alltså, bara körde ut vad jag såg. Ja. Här får man passa sig. Bara, jag vill bara komma förbi här till nästa checkpoint, sen kan jag åka ut och fan det vill. Nej. Fast det vill du. Nej, jävla akta dig där. Nej, det vill jag inte. Osh. Oj, gud vad du är i vägen. Jävlar vad jag har nästan åkt ut där. Master Emil ligger på kanten. Ja, jag tror det var honom jag råkade dutta. Jo. Fan. Gud, nu. Nej. Nej. Satan. Hej då. Oj. Vadå? Nej, det var ingenting. Jag trodde man skulle åka upp för det där. Jaha, det skulle man inte, eller? Nu ser jag vilken knäck du menar. Dra åt helsike. Det gör du, ja. Ja. Nu ligger jag 12 här helt plötsligt. Fan, det där var inte bra. Det är point to point. Tydligen. Det är det. Det är det. Ja. 50 checkpoints. Ja, men. Vad ont i näsan det gjorde att åka upp där. Ja. Fan, det är så varmt inne så det dallrar på skärmen. Va? Ja, visst. Nej, det var nog i spel. Fan, det värsta är mysiga här hemma hos mig. Va? Mysvarmt. Är det mysvarmt hos dig? Ja, inte tillräckligt. Nu åkte vi ut allihopa. Ja. Varför då? Ah, vi åkte rätt över checkpointen. Ah, jag med. Så kör lite till vänster och ta det jävligt lugnt. Ja, tack. Jag såg det. I saw it. Ja. Nu körde jag väldigt mycket till vänster där. Så. Oj, vad alla kör på varandra. Och jag kom nästan inte över ändå. Det gjorde inte jag heller. Jag kom inte över. Men det här var ett riktigt jävla kaosrace. Ja, det var det. Ja, provar vi igen. Nej, det här var riktigt illa faktiskt. Det här var riktigt illa. Men snälla, få checkpointen nu då. Den här gången, när du har fått checkpointen så måste du ta i som fan till vänster nästa gång. För vägen under sen kommer du inte landa på och du inte kör as långt till vänster. Jag klarar mig precis. Är du med på vad jag menar? Ja, jag klarar mig precis. Det var nära, du. Vad det var äckligt det var när vägen luta. Så åt sidan. Det känns som bilen dras åt sidan. Ja, jag fan missade 3 gånger. Jag lärde mig inte vad mitt misstag eller kanske. Hoppa över checkpoint. Det var inte så bra. Alltså? Ja, på en knäck här som gick upp. Ja, just det, den där knäcken där. Ja. Det kommer en till sån sen så chilla. Det gjorde jag. Ja. Hoppa inte du över den?
Nej, jag tog det lugnt. Jag tog det chillen. Ja, det gjorde jag. Det är den jag började. Det är många knäckar framåt. Det är jag. Men vi har snart åkt halvvägs. Ja, bara en sån sak. Vad långt det här racet var. Åh herregud, den här tunneln då. Jag glömde vem det var som hade gjort det här. Det var Eskil Krist, tror jag. Var det då? Ja. Det är möjligt. Åh jävlar vad någon flög ut där. Hej då. Är det meningen att vägen ska luta? Det var jätteotäckt. Den lutar i alla fall. Ja, det märker jag. Det kan vi komma överens om. Måste du stå mitt i vägen och skriva? Mitt i vägen! Ja. Det där var otäckt. Otäckt där. Och det här, otäckt, vilka trevliga kurvor. Otäckt. Ja, du kan bara köra över dem så curbbussar du. Ja, nej, jag åker så att jag inte träffar dem. Ja, men åk så du träffar dem, för då curbbussar du. Nej, det vill jag inte. Hey. I don't wanna. Gud, vad det fläktar nu. Åh, vad skönt! Yeah. Why though? Gud, för att jag öppnar fönster och öppnar dörren. Nu får hela familjen lyssna på det här avsnittet. Blåser det? Ja. Ja! Ja, det gör det! Nu ska vi se här, hur högt ska man hoppa? Högt. How low can you go? How low can you hop? How low can you go? Åh, fy fan. I nedförsbacken är det en checkpoint? Ja. Ja. Lättar man över den, eller? Det är mycket möjligt du kan flyga över den. Ja, ja, ja. Duttgasa lite här. Ah! Där var knäcken jag såg förut, tror jag. Ja, sen kommer en knäck till. Efter den långa nedförsbacken så kommer en knäck och den kommer du hoppa över ifall du inte tar chill. Ah! Så han som slipstreamar förbi mig nu. Han kommer åka över dem. Okej. Okay. Rotten åkte över dem. Han tog jävla full fräst. Han fick den. Hopp. Hopp. Jag bromsade och han körde fullt, tror jag. Fick, ja, det är lite, det där är lite lustigt faktiskt. Ja, ja. 7 eller 8 spelar väl inte mig någon roll? Nej, spelar inte någon roll det. Någon roll? Spelar ingen roll det där. Kom igen nu. Ge mig en första placering. Det tycker du. Det blir ju svårt när ettan och tvåan redan gått i mål. That is... Åh! Stabil trea. Stabil? En halv sekund. Knappt en halv sekund bakom dig. Ja, jag blåste om han innan målet. Ja, jävlar vad stabilt. Det var inte stabilt alls. Nej, det var det faktiskt inte. Det var instabil tvåa. Ja. Fan också, kom i åtta! Ja, det är okej. Okay. Vart det lite nattrace här då? Jajamän, det är trevligt. Jag skulle. Ja, ja, absolut. Kan inte du berätta vad racet heter? Raton Canyon. Nej. Nej. Vänta, jag tror jag har det här. Skip upp i vip. Åh, jag fick den inte. Det fick du inte, nej. Oj. Det var... Kan inte du putta ut alla du ser nu? Jo. Fuck it, skit i det. Nu kör vi puttrejsen. Jag orkar inte. Jag tror att det var Sneaky som hade gjort det här. Jag läste för 10 sekunder sedan. Okej. Men sen glömde jag. Ah, skip to the dip, Petra. Någon bara åkte på en rak sträcka och åkte rätt ut av vägen. What? Det såg jättedonkigt ut. Jag blev utputtad innan för checkpointen. Ja, det är ju inte trevligt. Nej, det var faktiskt jävligt otrevligt, måste jag säga. Ja. Men det var nästan lika otrevligt som att köra i rör med folk jämte sig i uppförsbacke. Ja. Det är fan, inte... vad sugen jag blev på ägg nu. Ägg? Stekt ägg har varit gott. Ja, men kan du inte prata om kalla saker? Kall kokt ägg. Kall ägg. Stekt ägg som är kallt då. Ja, det är ju tjej gött. Ja, det är det. Ja. Med ketchup på. Lägg av. Nej, kaviar då. Nej. Men vad fan, låt mig vara. Nej. Du kan inte... Fan, håll på. Men kaviar och salt, det är gott på det. Ja, fast inte på stekt ägg. Jo, det är gott. Ja, I don't think so. Ja, men ägg och pannbiff då, är du nöjd? Nu snackar vi! Ja, nu snackar vi. Ja. Fan. Ja, problemet är att jag har ingen pannbiff hemma, så det blir ingenting med det. Nej, inte jag heller. Stå och göra sig en batch. Ja, det är jag inte kan, för ingen kött för samma. Nej, ja, då blir det svårt. Ja, det blir jävligt svårt. Åh! Vilken plats ligger du på?
Oklart. Det stod etta, men jag var inte etta. Nu står det sjua. Jag vet fan, inte. Är Sneaky och Snaske samma? Ja. Ja, då är han med och kör nu. Är han? Ja, Snaske är han. Jaså? Snaske i andra line, andra line. Ja, det är han det. Ja. Ja. Då är han med och kör sitt eget race. Fan också. Ja. Han ligger före mig. Ja, kanske för att hans eget race. Putta ut han kanske. Det tycker jag du ska göra. Ja, okej. Okay. Ja. Då ska vi bara se om jag kan komma ur fatt också. Du har fått en godkännande. Det var två varv, ja, just det. Ja, ja. Jag fick för mig det var ett varv, men det var det inte. Det var två. Ja, nu blir jag omkörd här. Oj då. Jajamän. Vad tråkigt. Ah! Ja. Fan vad det här är. Det inte går bra. Det gör det inte, nej. Oh. Fast det går inte jättebra här heller. Nej, då mår jag ju bättre. Jag har inte kört ut, men det går inte superfort. Ska jag steka ägget med olja eller smör? Vad tycker du? Smör. Alltid smör. Ja, men då måste jag stå över det. Annars kan så jag bara... du stänker på det? Nej, men annars kan jag bara lägga... Åh, fuck me, Cyrus. Hur tänkte du? Annars kan jag bara lägga i lite olja, dra i tre ägg, lägg på ett lock och stänga av pannan så blir det bra liksom. Ja, du tänkte så. Ja. Jag är en sån som står och petar på det hela tiden när jag steker. Nej, men sluta nu. Ska du inte peta på maten nu? Jo, jag petar på allt. Speciellt pyttipanna. Det tar så lång tid att steka pyttipanna. Det tar fan en timme. Jag står och rör konstant i det. Ja, det är tanken. När man är färdig ska... är det bara att mosa av potatisen. Åh, vad tråkigt. Det blir väldigt liksom lika mycket steka. Du ska ju låta det ligga och må. Nej, det går inte. Det kan jag inte. Okay. Jag måste vara där och peta hela tiden. Så att det får färg och blir karamelliserat och det blir riktigt göttigt liksom. Ska du... Åh, jävlar! Okej, okay, jag knockar faktiskt ut, Sneaky. Snaskigt. Ja, det gjorde du. Fast det var inte med flit. Nu gör jag det också. Du också? Nej, men nästan. Han knockade ut mig istället. Ja, jag råkar köra på nyslovningseffekten. Ja, jag förstår det. Och jag kom efter han där bakom han. men han var osynlig så jag åkte igenom han. Och istället kom han bakom mig då. Aha, och så åkte du ut. Det var en sån här bambisel. Bimbusel. Bimbusel. Det är något annat. Ja. Bimbusel challenge. Jag har gjort. Med helium. Men, va? Ja, på min vloggkanal. Är det helium i godisarna? Nej, men vi hade en sån helium och bimbusel challenge. Jaha. Jag och Polski. Ah. Där man tryckte in godis i käften och sen sök man i sig helium. Och skulle... prata om det. Åh, fy fan, vad äckligt det smakar. Ja, det var exakt så det lät. Hur blir kräkljuden med helium? Ljusare. Det var konstigt. Fan, har du inte sett den videon? Nej. Fan, du blev besviken. Ja, tror du att jag tittar på dina videor? Det vet jag att du... Nej, det gör jag faktiskt inte. Ja, du tittar på en del vloggar gör du också. Men jag brukar få lyssna på dem däremot. Uh-oh, när alla ungar tittar på dem. På vloggarna? Ja. Jag fick sms av morsan igår. Ja. Jag kollade när du och din kamrat eller vad hon skrev. spelade minigolf. Ja, i somras, ja. Det gjorde vi. Eller ja, förra sommaren. Hon bara, vart var ni då? Jönköping. Jag bara, var Jönköping. Jaha, har ni varit där? Ja, förra året. Ingen pejl alls på hur gammal den videon var. Ja, det var ett år. Men Sneaky! Ja. Det är ett år sedan, nästan precis tror jag. Ja, faktiskt. Kan ni gå in och kolla på? Ja, vad trevligt. Spännande match. Du, det var en jävligt spännande match, ska jag meddela. Det var det faktiskt. Det var nästan ofattbart spännande. Vart en stabil fjärdeplats för mig där då? Ja, blev en sjätte där. Då går jag och steker ett ägg så säger hej då jävligt snabbt. Ja, det ska jag göra. Lyssna på det här då. Ja. Tack för att ni har tittat. Ni får jättegärna lämna en liten tumme upp. Och så kan ni få klicka på knapparna på skärmen också. Så kommer vi att höras imorgon. Hej!